backarna då var Dahlroth, Lindevall och Norén, två backar alltså, som gjorde mål den gången. Här kommer Visby Roma i ett jätteläge. Straffen kommer här. Ah, han får inte riktigt till den pucken. En minut kvar på utvisningen för Kalmar. Här och jättechans Visby i spel 4-5. Pålsson. Nu måste avslut komma. Lurigt avslut från Pålsson. Bra gjort. Du kommer utanför kanten här. Lider in, skjuter. Och pucken i mål. Men var det avblåst innan? Eller? Står och kommunicerar och målet är inte godkänt. Liten dragning. Kan det komma skott? Han håller i istället. Fint spelat. Mycket fint spelat. Nära 1-0 Kalmar. Ja, härligt spel här från Kalmar. Kommer skottläge. Håller i. Jättefint gjort. Men det är en väldigt bra brytning också. Väldigt seg andra perioder rent tempomässigt. Underhållningsvärdet inte så högt heller. Här då. Skickar in pucken. Fint. Skott kommer i mål. Och då är det Visby Roma som tar ledningen. Med 25 sekunder kvar på det här powerplayet. Och när jag sitter och pratar om dåligt underhållningsvärde så slår Lukas Jedenius till. Skott kommer där, ställning i mål. Det är kvitterat. Kalmar kvitterar snabbt efter Visby Romas 1-0 mål. En härlig styrning. Här och kanske Visby Roma, tre spelare innanför blå, han går själv. Mycket bra gjort. Och får lite vila med pucken. Här då, jätteläge Kalmar, skott utanför. Spelar 5-4 igen. Visby Romas, skott kommer där i tur också, oh det är riktigt farligt. Skickar in pucken där, jätteläge för Kalmar, skottet kommer och det är räddning återigen Lindblad. Ja, där fick de sin chans. Nästan mål. Det rasslar till i nätet, så trodde jag att det var mål. Visby Roma fortsätter. Jättebra spelat. Skottet kommer där. Kvalitet på de här straffarna så här långt. Ska Pålsson kunna göra det bättre, Måne? Pålsson. Oj, vad läckert. Ja, oj, vad läckert. Och här kommer Kalmars straff. Och den räddar han. Han räddar den straffen. Och då vinner gästande Visby Roma.